Vill ni arbeta med en evidensbaserad modell för digitalisering framtagen för offentlig sektor? Delta i vårt nationella projekt Digital mognad. Jag arbetar som utvecklingsstrateg i Kumla kommun och vi har precis mätt vår digitala mognad för första gången. Genom att analysera vårt resultat har vi kunnat sätta fingret på vad vi behöver göra framåt. Jag är övertygad om att det gör att vi får bättre effekt av våra åtgärder. Jag jobbar med digitalisering i Region Västerbotten och vi ser en mängd fördelar med att vara anslutna till projektet. Metodstödet är evidensbaserat. För oss som region ger det arbetet trovärdighet genom hela vår organisation. Som en mindre kommun har det dessutom varit värdefullt att ta del av erfarenheter från andra kommuner och regioner som har kommit längre i deras resa. Så det här projektet har verkligen hjälpt oss och gett oss en skjuts framåt i våran digitaliseringsresa. Genom att vara med i projektet kommer vi i slutändan att skapa värde för våra invånare och det gör mig stolt. SKR har valt att stå bakom det här projektet för att vi tycker helt enkelt att det är viktigt. Ska vi komma någon vidare i digitalisering av välfärden så måste vi också göra en analys. Och vi vet att det är olika i olika kommuner och regioner. Och jag tror att det är viktigt att varje kommun och varje region tittar på sina unika förutsättningar så man också vet vilka insatser man behöver sätta in. Gör som Region Västerbotten och Kumla kommun. Kraftsamla tillsammans med oss och delta i vårt nationella projekt.